Hej kompisar, mig skorna. Tänkte jag ha en liten rolig video för er. För att hämta 2 paket idag. Vi börjar med rätt ordning. Jag har hämtat det Ica nära på Linneborg. Det är på Snor. Det smärrar. Famicom, japanska Nintendo-spel. Här är tennis. Fick de jättebilligt. Köpte de av en kille på Trelera. Tennis. Jag tror det är den första som bara var sån streck. Innan började med teckning eller bilder på omslagen. Ja, det är original. Såna ska, man kan ha halva kassetter för. Man sätter sådana konverter och laptop och kan spela dem. Man sätter dem upp och ner in i näset ju med den konvertern. Det är ju 60 pinnars. Och näs är 75 som sätter sådana. Ja, jag har sådana men jag skiter det. Ni vet hur det fungerar. Sådana Famicom-spel. Köpte dem och fick dem billigt. Duckhunt, skitsnyggt. Jag gillar lila och där är med foton. Jag ska köpa fler sådana. Jag ska bara samla på de kändaste NES-titlarna. Svarta serien och de andra kändaste titlarna på Famicom. Man får dem med mindre än halv priset jämfört med Nintendo-spel. Japp, kult va? Hur häftigt är inte det? Har Duckhunt på Famicom. Jag köper fler. Fanns mer stora titlar på Trelera. Här är en till de första. Stora, jag kan inte läsa utan glasögon. Vilket spel är det? Ja, Mario Bros är det. Det är, du vet, det man hoppar. Det med monstren. Jag tyckte det var roligt. Jag tror det finns med annat omslag. Alltså nya utgåvor. Det var som första. De här var som varit från 83-84. De här som saknar bilder. De måste vara från 83. Famicom i 83. Så man ska ha en sån kanske till och med. Ta till och med kanske på dem. Just det var så. Cooperating till 83. Ja, det är jättenytt. Bara 41 år gamla spel. Det är jättenytt. Så då. Och här är från 84. Jag kanske 84 och börjar med fotorna. Där står bara på japanska. Står inte ens Duckhunt på dem. Och så en till köpte jag. Dr. Mario. 1990. Dr. Mario på Famicom. Hur kul och snygg är inte den vita kassetten. Det är det som är tråkiga med USA och Europa. Vi fick ju de stora gråa bara. Men i Japan kom de med alla möjliga roliga färger. Där har ni ju vad är det? Vinröd, orange, lila och vit. Hur kul är inte det? Jag tänkte bara samla på Famicom-spel, det är roligare. Japp, då kör vi nästa paket. Ha! DHL. Hämtat på godisfärm så jag går topp efter Happy Candy. De är DHL-området. Så det är en sån Kina-paket ju. Kan det vara ett gammalt? Ja, det är det nog gammalt. Det är från Helsingborg. Detta är från Umeå. Ja, Umeå. Och detta är från Helsingborg. Japp, då öppnar vi den. Ja, det är nog sån gammalt. Gammalt Kina påsar och sparat. Det ser ut som man beställer från Timo. Jag har lite andra grejer att lägga ut på så jag ska komma hem. Hoppas. Här är lite actiongubbar. Det är ifrån. Ja, det är också från. Det är också Trelera. Ja. De är så roliga. Det är från här. 2 Dino Raiders. De fick jag tillsammans. Jag vet inte, jag håller med ens innan. 20 spel till Dino Raiders, det var ju vad fan heter de nu? Tyco Toys, de som gjorde bilbanor, de gjorde, det var de som gjorde den här, de gjorde Dino Raiders, de med dinosaurierna, jag vet mer, 20 spel för bägge två, men startade, ingen med hjälp på det, var ju som hjälp på det. Och sån här, där stod att det var en Galaxy Warriors, men det är ju inte, det är ju en MX Space Robots, det är han apan. Han apan finns ju även som huvud till någon annan botlägglinje. Ja, det var dagens inköp. Det var dagens Tradera-köp jag hämtade ut idag. Får ni ha en fortsatt trevlig lördag. Nu tittar vi en gång till på dem. I närmiddel. Har ni han? Han. MX Space Robots. Han hade en till. För, exakt samma gubbe fast den ena handen utbytt mot ett vapen. Och då har ni Dino Raiders. Jag vet inte om jag håller dem innan. Fick de för 20 spänn bägge två tillsammans. Tänkte det var ingenting. 10 spänn styck. Och så då Famicom-spelen. De första. Det var de som hette i Sveriges svarta serien. Tennis, ser ni. Cooperate Nintendo 1983. Det var 41 år sedan. Och då har ni. Och det funkar säkert perfekt också. Det är verkligen kvalitet. 83 på den också, ja. Och då har ni Duckhunt. Från 1984. Och då har ni Dr. Mario. Från 1990. Kul är inte de? Ja.
från årsfors fortsatt. Jag blev mest nöjd med Duck Hunt och Dr. Mario. Ha det gott, hej då. Kram på er.